Klockan är 2:05. Jag skulle egentligen ha slutat skolan nu. Men det enda vi gjorde på den sista lektionen, det var att kolla på film och så svara på några frågor. Och när det vanligt sett är fredag, då slutar jag 2:00. Så då brukar jag springa ner på min farsas jobb. Men jo. Nu slutar vi typ 1:25. Så då blev det ingenting. Och nu försöker jag lösa det här problemet. Kan du... Nej. Jag vet inte om man ska få honom att trycka på den där switchen. Det kan bli lite svårt. Jag skitar, ska vi se nästa? Just det, jag ser det, jag blir det. Men var beredda. Den här musiken kan vara... Ja, vet inte ens ordet för det. Okej, är ni beredda? Har ni hörlurar på, då rekommenderar jag att skruva ner volymen. Men nu kör vi. Det säger som att man kan få huvudvärk av. Ghost Hengst. Hon övar nog. Och just det, jag kan säga att... Det här är kapitel 7, Violet Vault, alltså valv, där man bygger för våra pengar. Och förresten, sa jag att de här spökena bara dök upp i shrine? Ja, nu är det inte så längre. Det här är nog det verkar med bli svårt. Det var nog därför de la till de här spökena, för att... Lävlarna skulle bli svårare. Vad är den där switchen? Okej då. Förresten, vad skulle jag med den nyckeln till? Jag kan ju ta mig tillbaks dit. Go with the flow, Hector. Going upstream is going to get you in trouble. Be careful of switches. Okej, men jag rör inte dem, men... Nu går jag ut. Vänta. Haste, det ordet måste jag slå upp nu. Så stäng av. Okej då, enligt Google översätt, då var det där priset så spökpris borde vara översättningen. Och här. Ghost dinner, nu börjar på middag. Oj, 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 nu är det... Nu måste man hålla sig på benen. Annars kommer man väl inte härifrån levande. Det är ju värre en running man. Gud. Aj! Nej, men... Nu klantar jag mig på den där. Det här verkar vara en bråttom middag. Vi kör den här vägen. Inte en bra idé! Hur gick? Oj,
direkt. Nu pluggar jag med den här istället. Väsen. Vad vill du be? Att det är ingen av våra snuckar. Så, det var ju mycket lättare. Vad är detta? Kolla här. Jag har fått superkrafter. Så. Seriöst? Man ska inte kunna hoppa över det egentligen. Vi ser bara någon glitch i spelet. Se vad är den här loven? Ghostbusters! Nu har nog alla hört den låten. See you. There's something weird going on in this room, Hector. Have a good look around before you start trying to push that ghost around. Ja, det ska jag göra. Se vad det här blåspöket. Kanske borde ge en namn. Men vad säger de? Jonas. Tjena Jonas. Hur går det på jobbet? När Jonas här, han ska på något sätt komma ut dit och så på den switchen, för jag kan inte komma dit. Och så mördar mig på första försöket. Nej! Geist, det är sån där skräck som andar som kan knacka. Och nu är jag fast med en annan Jonas och de rosa, när de får heta... Jo, de får heta... Jonna. Jonna och Jonas. Jag tror att den här metalllådan... Och nu fattar jag. Den här Jonas, jag ska trycka på switchen. Voilà! Tack Jonas! Be hjälpen! Här nyckar jag också vara, men nu... Det var en dålig idé. Kom igen nu Jonas! Gå på switchen nu! Ut ur det här rummet. Ska vi titta runt här? Nej. Åh, titta hur skallen. Åh, tack så mycket kära ande. Gud.
Jag vill inte dö! Till den här ska man ju få... Fina som kan, faktiskt kan gå på bojen. Eller de är ju spöken så. Så ska jag så bli det golv. Nu kan man gå fritt. Det var en spricka som var kvar. Lite så. Sådär. Jag kan fortfarande ramla ut i den här. Där. Så för sista. Spirit guide. Hur ska jag guida med spökena? Jonas parad. På paraden. Nu ska vi se hur de här kommer reagera nu. Ska vi få dem att trycka på switcharna? Snälla. Jag vill inte. Nej! Okej.
Kan du göra det här nu? Jag vet inte om jag ska göra den åt sidan sådär. Alltså, kunde föra den in för långt. Thank you.
Cossack spawn the corner. Three spears or so. Melee gob nu. Nej, alla då kommer göra det här. Jag kommer inte ens prova. Allt i livet. The cross. Design.
jag sett så har det bara varit andar i de här levlarna förut. Nu är det zombiesar. Kanske bara att andarna bor med i varje level just nu.